Det var inbjudna gäster i slutet sällskap, där drinkar stod serverat på silverfat. Men då kom ligister och bilister och festen spred sig över hela stan. För vem hade numret till Jockes kalas? Då blev det raj, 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 raj. Då blev det raj, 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 raj. Då blev det raj, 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 raj. Då blev det raj, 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 raj. På Jockes partaj. På balkongen, ingen erkänner den. Och musiken om kvarteren, och polisen blir inblandad i mysteriet över vem som står bakom detta jävla kalos. Då blev det raj, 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 raj. Drinkar stod serverat på silverfat. Men då kom ligister och bilister och festen spred sig över hela stan. Ja, för vem hade numret i Jockes kalas? Då blev det raj, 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 raj. Då blev det raj, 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 raj. Då blev det raj, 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 raj. Try.